En sak som filmstudios och distributörer och filmrecensenter gillar är ju att jämföra film. Och det kan ju vara bra, för du kanske letar efter en bra film. Du letar efter en bra film till dina barn och så står det från regissören av Forrest Shawn, eller så letar du efter en actionfilm och så står det från regissören av Iron Man. Och diggar du franska rullar så vill du förstås se Le Gazelle, regisserad av Mona Akash som gjorde Le Hérisson. En av mina favoritfilmer i hela världen är ju Shaun of the Dead som kom 2004. Den är en sån där milstolpe, och sen dess har det släppts ett otal filmer som har promotats som den bästa skräckkomedin sedan Shaun of the Dead. Den bästa filmen sen, men inte bättre än. Det är liksom milstolpen där, det är den som alla andra filmer i genren mäts mot. Filmer som är de bästa sedan Shaun of the Dead inkluderar filmer som Warm Bodies, Shaun of the Dead, Tucker and Dale vs. Evil, Slither, Zombieland, Zombieland 2, What We Do in the Shadows och nyligen japanska One Cut of the Dead, som jag faktiskt tycker är en riktigt bra film som jag rekommenderar. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Som sagt så kan ju sådana här texter vara väldigt hjälpsamt för någon som letar efter någonting bra att se, men inte sällan så är det bara så att en distributör vill sälja in sin film och gärna rida på populariteten av någonting annat. Och inte sällan så skrivs såna här texter av folk som antingen inte har någon som helst koll på film eller hoppas att tittarna inte har någon som helst koll, så att man kan skriva vilket dyngsnack som helst. Till exempel när man skriver att Lawnmower Man har bättre specialeffekter än Terminator 2. Thrillerdramat We Are What We Are har ett omslagscitat från Dread Central där det står A Cannibal Gorefest. Och det låter ju bra. Filmen är dock allt annat än en kannibalskräckis, och läser man hela citatet ifrån recensionen så ser man att det står Do not, however, go into this movie thinking it's a cannibal gorefest. For the majority of the film, we never see a drop of blood, never see anyone get chewed, never see what makes this more than a family drama. Och det är såna här saker som får mig att vilja slå in pannbenet på folk. The Adjustment Bureau hade citatet Bourne möter Inception från tidningen Total Film. Och även om citatet faktiskt kommer ifrån tidningen Total Film, så kom den ju inte från en recension av filmen utan från en artikel om kommande filmer där man använde sig av ord som själva distributören hade beskrivit filmen med. Det är inte alltid man kan promota en film genom att sätta regissörens namn på den heller. Det är nog inte så många som hade tagit med sina barn till att se Babe, den modiga lilla grisen, om det hade stått av regissören till Mad Max på den. Men det hindrar ju inte folk från att skriva Alien Resurrection från regissören av Amelie. Har du några favoritcitat från recensioner eller omslag som du vill dela med dig, så gör det i kommentarerna nedan. Det här med att göra videos till Flimmer har visat sig lite lurigare än jag trodde, därför att alla idéer som jag har känns som att det har redan gjorts. Men jag vet inte vad ni som tittare tycker om det. Så om ni ger mig tips på filmer och saker som ni vill att jag ska ta upp, så vet jag lite mer vad ni tycker är okej och vad som ni skulle tycka är gammalt och gjort liksom. Så jag vet ungefär i vilken riktning jag ska röra mig. Så kommentera och like och subscribe.